Aktieåterköp har blivit vanligare de senaste åren och det är ett fint sätt för dig att hitta en signal om att bolaget själva tycker att aktien är väldigt köpvärd. Och på vilket sätt det gynnar dig som ägare är precis det vi ska ta och kika på nu. Så att utdelning och återköp, det brukar man ofta sätta i relation till varandra. Det här är ju de sätten bolaget kan fördela ut vinsten. Utdelningen vi är vi bekanta med. Den är väldigt tydlig. Det är cash som lämnar bolaget in på oss aktieägares konton. Men återköp, det syns inte lika tydligt, men effekten kan vara minst lika tydlig. Precis som namnet antyder så köper de tillbaka aktier och det är det som sker. Vi tar ett exempel så tror jag att det blir tydligare. Om du har en aktie som kostar 100 kronor vi säger att börsvärdet är 10 miljarder, ett vanligt large cap-bolag. Och det finns 100 miljoner aktier. Tar du 100 som aktiepris gånger 100 miljoner aktier, ja, då får du 10 miljarder i börsvärde. Sen då ska det här bolaget vinstfördela en halv miljard, eller 500 miljoner. Det är ungefär 5 procent, inte en helt ovanlig direktavkastning om man så skulle vilja. Och I utdelningsexemplet direktavkastning, då är det ju väldigt tydligt. Det är 500 miljoner som lämnar bolaget ut till aktieägarna. Efter så kommer ju bolaget bara vara värt 9,5 miljard. Det är börsvärdet. För 500 miljoner lämnar ju. Och det finns lika många aktier kvar, så att för dig då som ägde en aktie på 100 så kommer du efter det ha en aktie som är värd 95 kronor och så har du fått en 5 krona in på kontot. Det här är utdelning, same old, same old, den känner vi till. I återköpsfallet, det är fortfarande en halv miljard som ska vinstfördelas. Det som sker är ju att de köper tillbaka. En halv miljard det motsvarar ju fem miljoner aktier. Så Efter återköpet så kommer det bara finnas 95 miljoner utestående aktier att fördela vinsten på. Så det är fortfarande en halv miljard som har lämnat bolaget, för de har köpt upp aktierna. Men det är också nu färre antal aktier som ska dela på vinsten. Så att Direkt så märker du ingen skillnad. Aktiepriset är ju 100 även efter. Men framgent så är det ju färre antal aktier som kommer att dela på den framtida vinsten. och Det är där nyttan kommer in för dig som aktieägare. Sen då, på tal om återköp. Det här är faktiskt en ganska ny förteelse i Sverige. Inte jätteny, men sen år 2000 är det möjligt. Så att Dessförinnan inte möjligt. Och det är möjligt att upp till 10% av utestående aktier köpas upp av ett bolag och ha i eget förvar. Så att bolaget köper sina egna aktier. För att ett bolag ska få göra det här så måste styrelsen få ett mandat från oss aktieägare. Och det här beslutas ju om på en stämma. Det sker ju vanligtvis då på den stående All årsstämman vanligtvis kring vårkanten. Men ett bolag kan faktiskt tillkalla till extra stämma för att besluta om just sådana här återköpsprogram. Men då får styrelsen bemyndigat att de kan under året och sen är de ganska flexibla. Att när de då betraktar aktien som ganska billig kan de köpa den över börsen. Och de handlar precis som oss. Över börsen, köper tillbaka sina egna aktier. Sen kan de också göra blockpositioner, kolla med andra typer av ägare om de kan få återköpa ett visst antal. Men vanligast är att de handlar över börsen precis som dig och mig. Och anledningen till varför fler och fler bolag väljer återköp är det ju dels då för att ett bolaget själva tycker sin aktie vara ganska undervärderad. Och då kan man ju få lite mer nytta av de här 500 miljonerna. För utdelning, om man ska vara helt ärlig, är ju egentligen ingen nytta för bolaget. Det är bara pengar som skiftas ut. Det är trevligt för oss aktieägare, men för bolaget är det ju bara vinst som försvinner. Ett återköp innebär ju faktiskt att man tar de där 500 miljonerna, köper tillbaka sina aktier och skapar då nytta i form av att det blir färre aktier ute, färre som får dela på vinsten. Skulle man vilja raljera lite så kan man ju faktiskt säga att en aktie är som ett lån. Alltså bolaget, eller vi som aktieägare har lånat ut våra pengar till bolaget. Men det är ju ett lån på obestämd framtid. Så ett återköp kan ju liknas lite vid att bolaget faktiskt betalar tillbaka en del av den här då fiktiva lånet, fiktiva skulden. Men undervärderat. Sen kan det ju vara så att bolaget själva tycker att det är undervärderat, men ja, det kanske inte är fallet. Så jag säger inte att det alltid är så att bolaget är duktigast, men bolaget eller ledningen och styrelsen, de jobbar ju här och förmodligen har de bättre koll än dig och mig och att de då är villiga att köpa tillbaka, det sänder ju faktiskt en viss signal om att de tror att bolagets aktier just nu är ganska undervärderad. Och Sen ska man inte heller undergräva flexibiliteten. Ett, just att styrelsen blir bemyndigad och kan när som under året köpa tillbaka. Aktien rör sig under ett år. och Ibland är den övervärderad, ibland är den undervärderad. De kan ju passa på vid tillfällen där aktierna faller och, och så sätt stabilisera upp. Så är lite flexibla på det sättet. Plus att det syns inte direkt för oss ägare. Så det är lättare från ett år till ett annat att återköpa mer och sen återköpa mindre. Vi aktieägare vi märker utdelningen. Den är väldigt tydlig. Det trillar in pengar på kontot. Det vill vi också gärna se att det trillar in lite mer hela tiden. Men återköp märker vi inte lika tydligt. Så det är lättare för bolaget i sämre tider att kanske dra tillbaka återköpen lite för att fokusera på att innovera eller investera i verksamheten. Och Det är ju spontant inte det bästa för dig och mig som investerare idag. Men du måste också tänka att du är individ men du är också en ägare, en långsiktig ägare i bolaget. Så att vad som är nödvändigtvis bäst för dig idag är kanske inte det som är bäst för bolaget på lång sikt. Du behöver ju sitta på båda de där stolarna. Och återköp kan ju vara ett bra långsiktigt sätt för bolaget att investera i sig själv. Nu ska vi ta och kika på några exempel. Här har vi fyra aktier som har återköpt ganska mycket under året. Omkring 3-4 procent. Vilket är de på Stockholmsbörsen som är de som har återköpt bland det mesta. Och vi ser här, kursutvecklingen har varit ett ganska gott år. Telia som ligger ner lite. Men annars så, Swedish Match, Eastnine, fastighetsbolaget och Holmen upp ganska fint. Och det här är exklusiv utdelning. Vi har ju faktiskt fått en utdelning i de här aktierna så Telia ligger faktiskt plus då om man räknar med lite utdelning. Men om du också räknar in återköpet så har du ju fått ytterligare lite avkastning, men du ser det inte idag. Men det är ju framöver sen som det finns färre antal aktier att dela på vinsten. Och hur man räknar ut återköpet, ja det är inte svårare än hur mycket har de återköpt i miljoner? Swedish Match, nästan 3 miljarder de har återköpt. Och De har ett börsvärde på ungefär 75 miljarder. Det blir cirka 4 Om vi kikar på just Swedish Match. De har varit väldigt angelägna om att återköpa sina aktier under året. Det här är bara de fem senaste återköpen, men de har gjort en hel del. Vad som sker det är att i den 2 december då återköpte Swedish Match 140 000 aktier. Då ser vi här i netto utestående aktier minskade ju med 140 000. Och så märker vi att deras egna innehav ökade med just 140 000. Och det de totalt då, per den 2 december, hade under året återköpt var cirka 3,6%. Och det är det som avrundar till 4% där uppe. Så det här är ju ett sätt att eh, bolaget faktiskt eh, använder vinsten, använder den till att återköpa och det sänder ju en signal om att de verkligen tror att aktiepriset är ganska undervärderat just nu. Och det här är ju människor som jobbar dagligen i bolaget så att det ger ju faktiskt en ganska god signal för oss aktieägare. Och poängen här är ju att de aktierna som minskar sitt antal utestående aktier är generellt sett de aktierna som går ganska bra. För det finns ju mer vinst att fördela ut på färre antal aktier. Motsatsen, alltså de bolagen som ökar sina antal aktier, det är ju de som gör emissioner, tar in nya pengar och späder ut oss aktieägare. De har ju generellt sett inte lika god kursutveckling, för de är i behov av nytt kapital. Så det här, när bolag gör återköp, sänder ju definitivt en signal om att de själva tror att aktien är undervärderad, är villiga att köpa med bolagets pengar och på så sätt minskar antalet aktier framöver. Det är återköp i ett nötskal.